Håkan, 5D coaching här. I morgon ska jag gå en kurs med Helene. Hon ska hålla en endagars kurs i eteriska implantat. Det är någonting som hon jobbar med i sin healing. Vi ska sitta här inne. Och det är ingenting som jag har egentligen varit inblandad i, men jag tycker det är väldigt intressant. Så att imorgon så blir vi 8 kursdeltagare som ska få ta del av den här informationen. Det ska bli jätteintressant. Förra helgen då hade vi en 3-dagars kurs. Fredag, lördag, söndag med översovning här också. I Hitta ditt vill och mitt sanna jag. Det var en kurs i ganska djup personlig utveckling faktiskt. Vi hade även Helena Hassel med oss då, som tog upp inkarsamanska övningar och tankar om saker och ting. Så att det var ganska djupa övningar i det här, och det var väldigt positivt mottaget och var en helt fantastisk helg. Och i somras då hade vi Hjärtats sanna väg. Och de här 2 kurserna, 3-dagars kurserna, Hjärtats sanna väg och Hitta ditt vill och mitt sanna jag, de har vi lagt upp nu, så att vi kommer att köra dem innan jul, 2-3 dagars. Är du intresserad av lite djupare personlig utveckling, så kolla upp dem. Det kommer att bli fantastiska dagar. Så här ser det ut här inne. Det var därför jag går runt lite grann, för att ni ska få se. Jag passar med att visa ett ställe här där jag har hängt tvätt. Tänkte ni ska slippa se den. Men som sagt, imorgon ska jag också gå kurs. Och jag kanske gör en film och berättar hur den var. Men jag vet att den kommer att bli bra. Men lite mer än så. I övrigt så önskar jag er en trevlig helg. Och om ni inte prenumererar, så gör det. För det kan komma mer spännande information från bland annat kursen imorgon. Och tack alla ni som har faktiskt hjälpt oss att köpa våra produkter i webbutiken. Det är vi oerhört tacksamma för, med tanke på läget att komma ut på företag, vilket vi fortfarande har väldigt svårt att göra. Så att stort tack till er som gör det. I övrigt så ha det bra, så hörs vi vidare. Hej då!